Aj! Det är jätte... Men okej, nu kan du få slå en till. Nu får du slå en gång till. Det var rätt skönt. Kör en gång till. Kör en gång till. Så det här klarar jag av, ser du. Toppa armen en gång. Jag tar den också. Ja. Så, aj, fy. Vad fan, jag började dregla. Vad är det där? En gång till. Nu får, okej, vad ska vi ska sitta helt stilla? Titta, han tycker om det här. Ja, det var lite skönt, ser du. Aj, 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 aj. Förlåt, du hade inte velat skulle bli så hårt. Förlåt. Varför gör du inte med att göra så här? Vad hänt? Mamma, där sitter min mamma där. Mamma, kom, jag behöver en kram. Nu är det min tur att slå dig, ser du. Vet att det gjorde skit. Jag vet, förlåt. Och så gjorde du det via ryggen.